Så guys, nu var det dags att testa glassarna. Är ju det puckoglassen och kolaglassen. Nu kör vi. Vi kommer först att börja med, nu ska vi se här. Det här var då puckoglassen och det här är kolaglassen. Vi börjar då med kolaglass. Och jag tog ut det innan jag började spela in, för förra gången gjorde vi inte det. Nu kör vi. Luktar inte så mycket. Men det luktar lite kola. Ja. Nu kör vi. Satan vad god. Ska jag ta något fat eller någonting, eftersom att tänk på att så att det inte blir kladdigt. Respänken. Den var jättegod var den. Wow. Lite vattnig men ändå så jävla god. Ja, varför inte? Lite saftig och kolig på samma gång. Ja. Det är sånt bär. Och sen tar vi puckoglass. Puckoglass. I never taste. Nu kör vi. Så ser puckoglassen ut. Nu kör vi. Den smakar faktiskt allvarligt inte så mycket. Tycker den smakar lite kaffe. Den var inte jättegod var inte. Nej. Har inte så mycket, jättemycket smak har inte. Nej, det var tråkig. Pucko är godare att dricka än i glass så är. Det var tur att Pucko inte har släppt glass. Nej. Smakar det så här kaffe gör. Varför sa jag mera? Nej. Smakar kaffe. Nej. Nej. Då kolaglassen i betyg från 1 till 5 får då den får 1,5 och den här kolaglassen får en 4. Yes. Så guys, kolaglass före puckoglass. Puckoglass, never ever. Den smakar ju kaffe, ja. Och jag ger någon kaffe, nej. Ja men då får jag tacka för er som har tittat på denna testa glass. Men varför jag har sommar glass? För att glass till er sommar och då passar ju en sommarkrans. Yes. Ja men då får jag tacka för er som har tittat på denna testa glass. Testa glassmaker, så säger jag gilla och kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och det här. Så missar ni av nästa video. Och vi ses nästa video. Tidig glad sommar. Ät glass som ni vill. Yes. Hej.